Hej och välkomna till en video från min kanal på YouTube. Idag ska vi spela NHL 18, eller det är Emil som spelar. De leder med 6 och 2. Oh, what a goal! What a goal! 3-6. Jag kommer inte hinna göra 3 mål till. Men ska vi köra den här trees och kör du själv online kanske? Om det går. Online mot andra? Ja. Okej. Okay. Nu testar vi live the game. Jag ska bara köra det. Ja, det är 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nej. Kör vi. Jag är redan. Vänta, jag ska bara se här. Ja, avsluta. Vänta, får se vilka som är star. Oj. Jag fick upp den. Alltså jag började just på en video.